Här står jag med Martin Blomgren. Du har skrivit en analys i veckan. Danska Matas, skönhetskedja. Berätta mer. Skönhetskedja är en institution i Danmark kan man säga. De hade nästan 300 butiker, gått ner lite i antal nu och hade en tuff resa inför pandemin kan man säga. Så många andra fysiska detaljhandlare. Men har ställt om otroligt framgångsrikt till att bli en av den faktiskt näst största webbshoppen i Danmark. Och de har en sån här kundklubb som heter Club Matas där 70% av alla kvinnor mellan 18 och 65 otroligt hög siffra. Otroligt hög siffra. Så att de är ganska okända utanför Danmark, men i Danmark så är det verkligen ingen som inte känner till dem eller har en Matas-produkt hemma. Men då tänker man ju, finns det mer tillväxt då? Då måste man kanske börja kika på andra marknader. Hur ser det ut med det då? Precis, det är ju liksom både fördelen och nackdelen för deras del att de är så otroligt stora på den inhemska marknaden. Så där finns mer att göra genom att gå in på nya segment, vilket de tittar på, bland annat hårvårdsprodukter har de inte varit så starka inom. Men de tittar också för första gången, men jag vet egentligen, på att gå utomlands genom att växla upp egna varumärke och börja sälja dem i andra länder. Och det är väl den delen som jag kanske tycker är mest spännande, även om det är precis i sin linda och en liten del så är det en spännande option. Och om man tänker i Sverige här så är det Kix, Sephora känns kanske inte så här jätteroligt. Men ska man mer jämföra det med Lyko till exempel då? Mer jämförbart med Lyko skulle jag säga, även om de har en ännu bredare portfölj med både hälsokost och skönhetsprodukter. Men värderingsmässigt är de ju inte lika, utan då värderas ju Lyko precis som många av de här varumärkesbolagen inom smink och skönhet ungefär 3 gånger högre än vad Matas multiplar är. Medan Matas ligger lite över, vad ska man säga, apotekskedjor med mycket butiker. Så att de ligger på ett P-tal på 18-19 i år, faller sen till 15 och 14. 80% har kursen gått på ett år. Ja, de har ju, dels är det online-resan som de har gjort som de har fått betalt för. Och dels så är de ju delvis en coronavinnare då, eftersom som man har handlat mycket av deras produkter, handsprit och munskydd och sådär. Så att de har haft en bra tillväxt under coronan. Men trots den här starka kursutvecklingen så tycker jag att de handlas ganska rättvist om man skulle titta på bara det de har idag. Men när man tittar på att de även då kommer göra den här utlandssatsningen och bredda sig till nya segment och lägga till nya varumärken, egna varumärken, så tycker jag att den delen får man på köpet. Det blir som en gratis option. Så att jag tycker de är spännande och köpvärda mycket på det argumentet då. Och konjunkturokänsligt? Väldigt konjunkturokänsliga. Växer lite snabbare än ekonomin i stort. Därför att vi, enligt de själva i alla fall, börjar sminka oss tidigare. Och sen när vi blir äldre så tittar vi mer på hälsokostprodukter. Så att de sträcker ut kundgruppen kan man säga, mer än vad de var tidigare. Och produkter som vi handlar, oavsett om det är hög eller lågkonjunktur. Så att konjunkturcykliska växer lite snabbare än ekonomin. Så där 24% kanske. Plus att man då kan förhoppningsvis få lite skjuts av utlandsexpansionen. Så att, ingen tillväxtraket på något sätt, men ett spännande case. Tack så mycket Martin. Tack.